Yes. Vad är det? Vi har spelat 29 minuter har vi spelat. Sebbe, boll! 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 Armen! Armen! Raska! Lägg ner den vid målet ändå, finns ingen vid målet. Han sitter. Sebbe! Filip, hur mår du? Hur bolkar du? Filip bolkar. Rätt sida Emilian. Jag vill inte. Det har gått 29, det har gått 32 minuter nu. Grabbar, mittfältet, vi måste fortsätta orka nu. Måste fortsätta springa. Ja, man har ju fått då. Högfotat! Filip! Vi ligger under! Du kastar den! Elliot, kom ner och ta bort! Där tar jag bort så! Filip! Den här ytan! Utanför straffområdet! Utanför straffområdet! Den här! Det var jag pekar! Han kirker! Om vi får bort på! Filip, Filip! Här, Sebbe! Ja! Filip, gå närmare! Den ytan! Vi har två här! Emil! 12 man längst på! Filip, Filip, Filip!
honom nu istället! Ta honom, ta honom! Ta tolv, bra, ta Emil, ta tolva där nu! Jobba, jobba! Du skriker som att du har fått det. Vi skriker då, man! Jag tar det här, Britta. Emil, kan ni? Emil, ja! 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 Jobba, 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 Kalle! Jobba för det här nu! Vissa! Vänta, här nu! Ja, Kalle! Uppbyta! Kalle, Kalle, Kalle! Din boll, Kalle! Ja, säg, ni har tid! Ni har tid!
Så ja, bra Noah! Hela vägen ner. Hallå! Domar, in! Det är baksel! Det är tydligt svår, det här är tävlingsstyle. Exakt, någon måste ju upp, ingen annan går. Kan du spela? Thank you.
alla sån så de inte kan spela eller? Det är bra. Bra tänk, Kalle.
Det har gått 47 minuter, 45, ja, det har gått 45 minuter. Kvar nu, killar. Drygt. 46 kanske. Ja, nu! Fortsätt, Kalle! Rök på! Lugn, Kalle! Så, nu lyfter vi Täby! Vänta! Ja, du går då! Kalle, ner igen! Erik, kom igen nu! Bra, stå! Nej, stå! Ner rätt sida! Noah, Adde, kom från botten! Hänge! Krabba in! Det räcker med tre, vi behöver inte ner. Det räcker med tre. Nu klart, femton! Ville! Bakom! Ta bort den här nu! Ta bort den här nu! Ta bort! Ta bort! Ta bort! Ta bort! Ta bort! Vad ska jag minga? Vad händer? Domaren, jag måste då! Var det hans eller? Jag sa att jag gjorde hans eller? Såg ni? Nej. Nej, inte vi heller. Någon som vill ha alltså, har inte sport. Får vi det här imorgon? Matchen är slut. Får vi det här imorgon? Alla på mål! Där är på linjen, alla på mål! Alla på mål! Vem vågar blåsa hans i det läget? På riktigt? Eller så spelar han tar målvakt. Det är ingenting efter kampen. Kom igen Pontus! Nej, han hade kampen. Bra! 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 Hampus, kliv upp istället, det är någon minut kvar. Erik, sätt långt, kliv upp! Kom igen nu! Sätt långt! Emilian, sätt långt!